mådde inte så bra. Nu ska vi i alla fall öppna lådan. Äntligen. Äntligen. Så att här är det här famskapet. Här är de spelarna som jag har beställt. Det här är en del av dem. Resten har inte haft premiär. Resten har inte kommit ut än. Så att det är Batman bland annat, Resident Evil. Ja, det tror det är totalt, så är det ungefär 8 VR-spel som är beställda. Men de har inte haft premiär, så att vi börjar med den första. Där blir det Riggs. Den här spelet har jag sett fram emot stenhårt. Det här kan jag tänka mig är sjukt roligt att spela. Så den ska vi köra. Nej, det blir ingen mobilspel idag. Är du galen eller? Att du ens frågar ifall det blir någon mobilspel ikväll. Kanske. Ja, precis. Kanske efter unboxing, med tanken att jag vet inte om vi hinner koppla in alla grejer. Ja, precis. Som Sembla säger. Vi får se. Men här är det första. Riggs, den har jag verkligen sett fram emot att köra. Sen så har vi PlayStation VR. Det är massa spel i den här. Det är inte bara ett. Det är sjukt många spel i den här. Så den här var också fräck. Den har kollat upp ordentligt. Så den ska vi prova. Får se hur bra den är. Ja. Och sen så här. Den här jäken, alltså den här. Nej, RS inte på. Den här spelet. Oh my god, säger jag alltså. Har ni kollat in det här? Den här spelet flyger man. Man är inne i en rymdskepp. Och det är en rymdspel. Det här är anledningen att jag bestämde mig att jag skulle inskaffa VR. PlayStation VR. Det är för det här spelet. Alltså, oh my god, säger jag. Jag lär bli jävligt besviken ifall inte det här spelet levererar. Alltså, för att jag tror på det här. Alltså. Vi får se. Jag önskar PSN VR, men jag vill köpa en PC Gaming. Okej. Till den här headseten så kan man koppla in lurar. Jag ville försäkra mig att jag skulle få det bästa prestandan och det bästa ljudet. Och efter Duncan rekommenderade så blev det den här. Den här kommer vara min main hörlurar till VR. Riktigt bra ljudkvalitet. Det måste man ha. Det är så bra med den att man kan koppla den direkt till VR-headsetet. Så att man kan använda den både till PC och till själva hjälmen. Och då vill jag ha en jävligt bra ljudkvalitet på den. Och då blev det den. Astro. Så den ska vi också öppna idag. Jag har aldrig varit så fan utav dyra hörlurar. Ni vet att jag är alltid nöjd med de här. Nej då, fan, de bästa hörlurarna för att streama. Tycker jag. iPhone-hörlurarna. Tar inte mycket plats. Det stör inte öronen. Med tanke att jag använder gaming-glasögon. Så det kan vara jobbigt med stora kåpor som trycker mot benen på glasögonen. Så att jag rekommenderar de här. Så nu ska vi öppna den här jävla lådan. Så nu, då kör vi då. Ta bort lådan. Precis. Hype. Nu kör vi. Det som vi har längtat efter så många år. Så här ser lådan ut. Ifall ni är intresserade av att se innehållet. Du måste hålla det.
Här är de spelen som inte har kommit ut som jag har beställt. Den här, Resident Evil. Bilspelen. Kommer vara riktigt grymt att köra VR med bilspel. Och sen Batman. Så. Dun, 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 dun. Jag säkrar på chatten alltså. Så man öppnar det bara så där. Får vi en PlayStation tidning orgasm. 10 och 10 för lådan. Instruktionerna. Hur man ska koppla. Ja. Om man handlat på IKEA så tror jag inte att det blir några problem med den här lådan. Skit i PS4 att du kör på lådan. Eller hur, kanelbullen? Vi kör direkt på lådan. Så det är tidning. Där. Första kartongen. Oh, spännande. Vad får vi här då? Oh, kolla här. Epic. Strömmen. Strömkabel i en kartong. Fan. Vi kommer hålla på med unboxen hela kvällen om det är en sak på varje låda. Så. Nu har vi strömkabeln. Lägger vi där. Här har vi det. Jag tror det är här är den. Här har vi den. Är beredda? Här är den. Ett par iPhone-hörlurar. Ifall man inte har. Som man kan koppla till headseten. Lägger vi den där. Har vi en USB-kabel. Så har vi strömmen. Igen. Så har vi den lådan som gör mirakel här för oss. Fan, den väger ingenting. Tänk att jag har inte öppnat lådan. Det här är första unboxen alltså. Jag har inte ens velat kolla någonting från igår. Och med tanken att jag somnade igår så har jag inte tittat någonting. Så har vi en mini PlayStation 4. Som alla har pratat. Väger ingenting. Väldigt plastig. Så har ni ingångarna där. Och sen så man drar tillbaka den så kommer man ytterligare få koppla in HDMI-kablar. Mini PS4. Jävligt cool tycker jag. Drar man bak så får man ut resten av grejerna. Nu lägger vi den där uppe på den andra PS4. Fan, det ser ut som en liten PS4 alltså. Okej. Instruktionsböcker. Så fick vi en sån här. PlayStation VR demodisk. Med massa spel. Där bak. Vi har fått en duk. Mera kablar, HDMI-kablar. Så har vi... Fan är det här? Okej, ytterligare kabel. Jävla massa kablar. Okej, nu kommer det. Här har vi den. Oj, oj, oj. Jäklar vad den väger. Fy fan, gubbar. Nu kommer vi. Kolla här.
Jäklar vad grym den är. Väger ingenting. Den väger absolut ingenting. Jesus Christ, men ändå så känns det, känns inte plastig liksom. Den är, det känns fan, det känns bra. Det känns, jag tror det skulle vara väldigt plastig, men det är det inte. Så har du en kudde här mot pannan. Här har du mjuka mot ansiktet. Själva glaset. Ja, jag vet. Det kändes som det vägde mycket. Men det satt fast i kartongen. Det var det. Så har vi mer här. Sen så har vi här. Volymknapparna. Volymknapparna. Och där sätter man in hörlurarna. Ska vi inviga den? Jag måste sätta på mig den. Fan. Jag måste kolla hur det känns. Oj. Fan, jag måste prova det här alltså. Okej, man trycker in knappen här. Jag har så jävla stor huvud, vet du, så att jag måste... Fan, drar man ut den då? Jaha, det är gummi, ser ni det? Det är ett gummi... Ett gummiband där på sidan. Fan vad spacet. Men jag fattar inte hur man justerar skallen liksom. Man tar att man spänner den. Aha, nu, okej. Okay. Det är gummibandet som man... Ja, det är den här gummibandet som man spänner. Ja, nu måste jag prova det här alltså. Är ni beredda? Jävlar vad svårt det var. Fan, det sitter ju fast ju. Okej. Då kör vi. Shit, hur ser det ut? Så nu spänner jag den här bak. Låser den. Fan, det luktar väl lite nytt. Så, hur ser jag ut? Fan, alltså, jag kan tänka mig hur galet det ser ut alltså. Så, vad fan, jag måste hitta mina lurar också. Jag måste prova med hörlurar för att kolla hur det funkar. Alltså, första känslan som du får, det är typ att med lurarna på, det trycker ju till så att det blir... det är läskigt alltså, det känns instängt och ljudet är ju... Ja, det här kommer vara grymt, fy fan vad det här kommer vara grymt! Vi måste starta det här, jag måste få komma in och spela. Det känns inte tungt, det känns inte tungt. Det enda nackdelen som jag sa tidigare, det är just det här med att jag inte kan läsa chatten. Det är det enda. Men... ja. Det är lite tråkigt. Jaha, det fanns en knapp här. Okej. Okay.
Det finns en knapp här som man kan trycka för att dra fram själva kåpan. Så kan man trycka det mot ansiktet igen. Fan. Det hade varit nice ifall man kunde vicka upp den. Tryck på knappen. Nej, det går inte att vicka upp den. Shit, det här var coolt. Alltså det här, helvete vad det här kommer vara coolt. Får få ut. Äcklar alltså. No comment. Fan alltså, vad coolt. Då så, då har vi öppnat det här. Vi har snackat om alla spel som vi ska köra. Lägger vi där. Kablarna. Duken. Demot. Och så lägger det här någonstans. Och sen det här, alltså det här är sjukt. Fan, det var det första jag tänkte på när jag öppnade det här. PlayStation 4. Det var det första jag tänkte på. Mini PlayStation. Okej. Då flyttar vi oss. Okej. Så vad tycker ni? Ska vi koppla in fanskapet eller ska vi köra mobilspel? Va? Vad säger ni? Mobilspel eller VR? Kanske tar mig ungefär som högst en timme att koppla in den och fatta hur man ska göra. Som högst. Kan inte ta mer än en timme. Ska jag köra Roblox? Det blir Vainglory. Vainglory. Så. Kör vi då. Oj, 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 vilken låda. Fy fan, vilken design på lådan. Fan, vilken cool låda, kolla. Ser ni mönstren? Eller hur? Oj, oj, oj. Fy fan. Halleluja, alltså. Fan, säger jag, alltså. Så har vi micken. Den kommer jag inte använda mig av. Så den kommer jag få ligga kvar i lådan. Men hörlurarna, Jesus Christ alltså. Här är... Fan, de var lätta alltså. Ser du? Passar mig bra. Det som jag gillar med det här, nu är det kuddar. Man kan ta bort den här. Det är magnet. Så kan man köpa andra. Man klickar bara fast dem liksom.
Fan vad nice. Sen den här kåpen är också magnet. Man trycker till. Får man väl byta dem. Göra sina egna. Man trycker in dem. Du kan även byta sida på dem. Du har två mikrofoningångar. En där och på den andra. Ifall du vill ha micken på den andra sidan istället. Det är fan nice. Ja, vi ska testa dem. De känns bra. De väger ingenting. De trycker inte så mycket mot öra. Jag märkte ingen skillnad. Det kändes inte så att jag har på mina glasögon. Så det är kudden som gör att jag kan ta av mig glasögon och sätta på mig dem igen. Gud ja, de känns mycket bättre än de här. Jävlar alltså. Den här liksom tryckte in örat så att det blev mera. Det är i och för sig bra med tanken att man vill inte höra ljudet utanför. Så att den här trycker in mot örat mer. Och det gör att det ger en bra bas i luren liksom. Men den här, fan vad sköna de var. Jävlar alltså. De var jävligt sköna. Okej, så att vi har lurarna. Så har vi mixerbordet. Jag kan ta bort det här. Så. Här är massa grejer. Så jag fattar inte. Jag måste kolla igenom vad allt det här är. Man kan koppla in. Det här är jävligt bra för personer som streamar nämligen. Just den här mixergrejen. Så man kan koppla in flera saker samtidigt. Ingången där bak. Så har du här är för ljudet på chatten eller på spelet. Game voice. Ja precis. Så har du equalizer. Dolby surround för hörlurarna och volymen och on off. Så står det stream för streama, koppling grejer för streama, USB. Så det är mycket här. Men fan, det känns skönt. Det känns jättebra. De är värd pengarna. Äntligen ett par bra alltså. Nu kan jag lämna tillbaka de där svarta till min dotter. Jag har lånat dem från henne. Det var de som jag fick utav i present utav vad heter han nu igen? Han skickade dem till mig i stream från här. Han kom in på min stream och frågade varför jag inte hade hörlurar. Och då skickade han dem här till mig som jag använde väldigt länge faktiskt. Det var jättesnäll present. Så han skickade dem till mig helt random. Och jag, gud vad jag tackar honom. Än idag så fort han kommer in i min stream så tackar jag honom för hörlurarna. Det är en jättesnäll gest. Då är klart med unboxing. Alltså fan. Ja shit, det kändes så bekvämt att sätta tillbaka den här i huvudet. Okej, gubbar. Som sagt, det är mycket som jag behöver kopplas. Mycket som jag måste göra. Jag vill helst komma igång med mitt VR så fort som möjligt. Men jag förstår ifall ni vill spela. Något annat som är bra. Det är... Duncan! Fy fan gubben. Jag bad om ursäkt innan jag började med min unboxing. En lång, lång ursäkt. Alltså vet du, igår när jag slutade streama, när jag sa att jag skulle komma tillbaka. Jag mådde så jävla dåligt så jag tog en tablett och jag somnade. Precis som ni skrev i chatten, jag somnade. Och vaknade klockan 5 på morgonen idag. Och du vet, jag var så kissnödig så jag går upp i kissnödig och ser typ allt här står på. Alla lampor, alla datorer, allt står på. Så jag tänkte, vad fan? Så går jag förbi, så ser jag chatten. Så ser jag i chatten allt som ni har suttit och skrivit. Vad fan är han någonstans? Han sa att han skulle vara sjuk. Han kanske har somnat. Vad fan, han kunde i alla fall twittrat eller någonting. Informerat liksom. Här är vi klockan 8.
Så sitter jag pissnödig klockan 5 på morgonen och skrattar som fan och läser allt som du har suttit och skrivit. Men det var faktiskt inte meningen, så jag ber så mycket om ursäkt. Det var, tanken var att jag skulle komma tillbaka till 8. Det är ju min schema. Men jag mådde så jävla dålig, jag lovar er. Jag hade ju tjänat anden. Så att jag hade suttit och streamat sen 10 på morgonen. Fast jag var så jävla sjuk. Och sen när jag tog min paus och tog mina tabletter. Det gick inte. Det gick inte. Så att jag, nej. Jag vaknade klockan 5 och mådde piss alltså. Sen så har jag legat och vilat ut mig hela dagen. Det enda som jag är stolt över som jag har gjort, det är faktiskt min Mafia 3 review. Den är klar uppe på gamelife.nu. Ifall ni vill kolla ifall det var rätt bedömning och rätt poäng som den fick. Jag gav den en 5. Vi ratar på gaminglife.nu, så ratar vi bara till 5. Så att, men det har jag gjort idag när det enda. Sen väntat på klockan skulle bli 5. Så att jag kunde göra min unboxing. Så här är vi idag. Unboxing är klart. Fan, tack mannen förresten. Jag sa till alla att du hade rekommenderat mig för de här hörlurarna. Jävligt grymma, de sitter skitbra. Alltså jag är så jävla nöjd med dem. De satt jättebra. De trycker inte mot örat. De trycker inte, som den här Razer till exempel. De står och trycker mot kanten på glasögonen. Så att det är ont till slut. Så att, men de här, de var så mjuka och så sköna liksom. Nej, det är ingen nytt schema, Semlan. Idag var det bara för att vi skulle göra en unboxing. Men i vanliga fall så är det alltid 8. Precis, alltid 8. Men idag, så eftersom vi skulle göra unboxing, så vill jag inte att det skulle gå in på den tiden som egentligen vi ska spela på. Så det var det, därför vi har startat klockan 5 idag. Jag vet, jag läste er chatt. Ni skrev ju, fan, hans tider är sist som så. Jag vet, mina tider är sist som så. Men det är bara att ibland när jag kommer hem. Jag har ju förklarat för er att ibland när jag kommer hem tidigt från jobbet och jag kan sätta mig och börja streama, då gör jag det tidigare än 8. Okej. Så att ni vet. Dan is nice. Suit you so much speaking Swedish more than English. Lol. What the hell, man? This is a Swedish language. This is a Swedish stream. Okej, så vad har ni kommit överens? Ska vi ta en timme och packa upp min VR? Koppla in allt. Koppla in det här. Eller ska vi köra Vainglory? Vad vill ni göra? Kom fram till någonting medan jag lägger undan. Kolla här. PlayStation 4. En miniversion utav den. Så jävla gulligt. PlayStation 4. Ja, fast unboxingen är klar. Vi har packat upp allt. Faktiskt. Vi har gjort det som var tänkt att vi skulle göra. PlayStation. VR. Chilia Bamsekram! Bamsekram, välkommen! Kul att se er. Ni missade unboxningen, men förhoppningsvis så kommer ni se det grymma utav alltihopa sen när vi har kopplat in allt. Ja, eller hur? Det hade varit super nice. Koppla in allt och prova liksom. Men vänta. Redan nu så informerar jag. Jag kommer koppla in allt. Och sen kommer vi köra VR ganska mycket. Det kommer bli VR hela helgen. Vi ska prova alla de här nya spelarna. Det är en sak. Det andra är
Jag kan redan nu börja spela Battlefield 1. Det har jag redan gjort en gång för att kolla ifall det funkade. Så att jag kan spela Battlefield 1 också, ifall ni vill se det. Så, Duncan. Här är den. Så vad säger ni? Vi kan sätta på lite skön musik och försöka koppla in det här. Jag vet, visst är den sexy. Den är riktigt sexy alltså. Jag kommer bli omotståndlig sen när jag sätter på mig den här. Ingen kommer kunna motstå mig. Okej, jag har min dotter här som är på mig. Hon vill ha sina lurar. Så att jag måste koppla in. Här kan du kan ta det. Jag måste koppla ur den här grejen och ge det till henne så att jag kommer inte lyssna på någonting här. Så ni får vänta lite. Lägg det åt sidan, tack. Okej. Hårtjön. Fan vilken öga alltså. Tar vi bort den där då? Åh, jävlar vad stor jag blev. Tar vi bort den där då? Så. Jag såg exakt. Ska vi köra smite? Låt mig tänka. Ge mig en sekund bara så ska jag tänka ut ifall vi ska köra smite eller om jag ska köra VR, okej? Jag måste koppla in de här hörlurarna nu. För att jag har ingenting att... Oh shit, där gick de sönder. Annars så har jag liksom ingenting i... Nu har hon varit här och varit på mig. Så att ni vet, ifall någonting kraschar... Så... Fan vad snygga de är alltså. Jesus Christ, kolla det här. Vilken kamera? Vilken kamera frysit? Vilken? De funkar va? Så. Vi tar bort det här.
eftersom vi inte ska ha några mikrofoner så... Jesus Christ, det sitter ju så jävla skönt alltså. Oh my god, vilka sköna lurar. Jesus. Okej, vi börjar med den här. Vi måste koppla in allt så att vi kör. Okej, rabattkupong. Mikrofonen ska vi inte använda. Kablar. Mera kablar. Och mera kablar. Instruktion, hoppas jag. Kunna veta vad det var och hur ska koppla. Kan ni läsa det här? då kan ni hjälpa mig. Ifall ni kan läsa det här så kan ni hjälpa mig. Det hade bara frysit för mig, sorry. Så frys. Shit, alltså vad fan missar på. Okej, vi kör på det vanliga. Lägger tillbaka det där. Så vad vi gör. Okej. Det lilla som jag har sett på YouTube efter Danka rekommenderade de här lurarna, så är det väldigt enkelt. Ska vi se här. Den här ska vara inkopplad här bak. Och den går till datan. Så. USB-en till datan. Det kommer bli jävla massa kablar på min skrivbord. Och det gillar inte jag. Och den här går från hörlurarna till... till musiken. Shit. Förlåt. Jag vet inte vad som hände. Jag tror jag kom åt tangentbordet här. Förlåt. Är det bättre där? Så. Så ska vi koppla in den här. Där. Så har vi en mute-knapp här. Mute-knappen här. Fan vad trött det var. Alltså. Jag fick verkligen kämpa att trycka in den här. Så, då har vi gjort det här rätt. Ska vi ta bort den här lådan. Så. Fan vad jag hade önskat att det hade varit trådlös. Oh my god. Är det bara jag som hatar kablar? Jag har en kabel kvar där. Ska jag ha det här någonstans då? Ni har sett min skrivbord, eller hur? Jag visade min skrivbord igår för er. Jag vet inte fan vart jag ska sätta det här någonstans. Ta bort det här. Så. What's up, Daniel?